Tjena folket, nu kommer här en tredje test av videos där jag testar godis. Ska vi först testa den här original av det här. Gott. Så jag ser nu päran. Citron. En sån. Ja, nu kommer här en påse nummer två. Den här passen. Ja, det här. Det här är passen då. En sån. Det var det för. Hur som en manet. Måste vara. Jag tror det är en manet. Det var det här för. Den ser god ut. Manet till. Ja, så ser det ut. Hoppas ni gillar videon här. Hoppas folket gillar videon. Och kommentera vad ni tyckte. Hej då!